32 86. Om ett företag säljer X maskiner till ett pris av 30, skriver jag där alla detaljer som vi får, minus 0,4 X miljoner kronor blir intäkten i X miljoner kronor, där i av X är lika med, där vi i av X är lika med X multiplicerar med 30. Så tar vi 0,4x. För x är större eller lika med 0, men mindre eller lika med 60. Kostnaden k av x miljoner kronor för att producera x maskiner är k av x. 10x är därmed 160. Och det är också när x är större eller lika med 0, men mindre eller lika med 60. Vinsten v av x är lika med i av x subtraher med k av x. Okay. De detaljer vi har. Okay. Beräkna och tolka v 50. Så har vi v 50 är lika med i av x är den här. Så har vi 50. Multiplicerar med 30, subtraherar med 0,4, multiplicerar med 50, sen subtraherar med 10, multiplicerar med 50, adderar med 160. Så har vi, jag kan använda min räknare där, har vi 50 multiplicerar med 30. Subtraherar med 0,4 multiplicerar med 50 i parentes. Då har vi 500. Subtraherar med 500, 660. Så vinsten blir en 160 kronor. Då har man motsatt sätt till vinsten. Vinsten. Loss heter den va? På engelska. Jag får se. Jag måste leta efter ordet, rätta ordet. Jo, förlust heter den. Så om företaget säljer bara 50 stycken maskiner, så går företaget. 50 stycken maskiner går företaget i förlust för 160 eller miljoner. Vinsten, ja, miljoner. 160 miljoner kronor. Ska vi titta på B? Där är en annan penna. B där. Läs ekvationen v prim x är lika med 0. Så vi tittar först på v av x. Så har vi x multiplicerar med 30 i av x här nu. Så tar vi 0,4 x så tar vi med 10 x och därmed 160. Så har vi 30x subtraherar med 0,4x upphöjt till 2. Subtraherar med 10x. Subtraherar med 160. Då har vi negativ 0,4x upphöjt till 2. Subtraherar med, adderar med 20x där och där. Subtraherar med 160. Det var v av x. Nu ska vi ta v prim x. Så har vi negativ 0,8. X är därmed 20. Och det ska vara lika med 0. Så negativ 0,8. X är därmed 20. Är lika med 0. Så har vi. Om vi subtraherar båda led med 20. Så har vi negativ 0,8. X är lika med negativ 20. Dividerar vi med negativ 0,8. Negativ 0,8. Så X är lika med 20 dividerar med 0,8. Då är det 25.
25 maskiner är det. Så. Och då löser ekvationen och tolkar ekvationens lösning i detta sammanhang. Nu ska vi titta. Så har vi V prim. V bis nu då. X. Så har vi negativ 0,8. Det är negativ. Det är större än. Det är mindre än 0. Det betyder att den är maximi. Så när v prim av x är negativ, det spelar ingen roll vilken x är det, så får vi negativ hela tiden, så det är maximi. Så det betyder vi har v max v x max är kan ta vårt ledare. Det är negativ 0,4 multiplicerar med 25 upphöjt till 2. Och därmed 20 multiplicerar med 25. Så det är med 160. Så har vi 625 multiplicerar med negativ 0,4. Så har vi addera med 20 multiplicerar med 25. Så det är med 160. Så har vi 90. Miljoner är det. Så hur ska vi titta på sammanhanget nu då? Då kan vi säga när de säljer 25 maskiner så får de maximi vinst. Och deras maximi vinst är 90 miljoner. Så de måste ha 25 maskiner. De måste sälja 25 maskiner för att maximera deras vinst. Och det är 90 miljoner. Jag tror det är C. Beräkna den maximala vinsten. Här är det C.